Admail, det är Emil här och nu är jag tillbaka med en Minecraft-video. Det var en creeper som sprängdes här och nu är vi på väg till den här XP-farmen då. Som vi avslutade vid innan. Öppna den dörren här och ner. I själva gruvan. Jag stängde av det där för att när den där creepern sprängdes så blev jag lite tokig. Och här är vi vid XP-farmens väg då. Och så går man lite gånger här. Det är den snabbaste vägen. Eller jag gjorde mig kreativ för att jag skulle laga det där creeper sprängde sönder. För jag fick inga cobblestone-block när den sprängdes. Det var det sjukaste jag hade varit med om. Och anledningen till att jag inte har spelat in innan är för att jag liksom inte haft programmet. Och det har varit very, very tråkigt. Så tyst alien. Ursäkta för min lilla syster, men ja, får man tåla. Detta är vår XP-farm då. Ja, Leus. Och denna blev som en tutorial-video när vi gjorde den. Väldigt nice. Oj. Nu ska jag skifta. Nej. Jag har kämpat. Och man ska alltid ha något vapen i handen när man går upp här. Det kan finnas monster som lurar. Slash time. Set 0. Yay. Nu har vi många minuter på oss att gå tillbaka. Men jag ska berätta lite varför det låter i bakgrunden. Eller det kanske det inte gör så mycket. Jo. Det är för att min mamma dammsuger lite. Vi kan ju visa Leys lilla hydda, om ni inte har sett den. Anledningen till att han har satt fens, det är för att han ska markera sitt revir. Så att ingen kommer in där utan tillstånd. Där är hans lilla hus då. De här portarna har vi hittat på själva med redstone-mekanism. I de här lilla fickorna så ser man redstone. Finns bak där, vill ni inte veta, nej. Eller, den är ur funktion nu. Här är lite grejer från hans affär. Han har ju en affär nu. Hans nya häst, Charlie Duke. Jag sålde den. Här är Charlies grav. Här låg Charlie. Världens finaste häst. Ja, det var han. Och
Jag tror att jag får avsluta. Ska jag säga varför? Därför min hårdisk blir så stor. Så att den klarar inte av så mycket. Den är dålig. Ja. Jag har inte spelat in tidigare för att jag inte har haft programmet riktigt. Men nu har jag det. Så. Eller vi startar här. Hej då.